Som inte är rädd för höjder. Ja, så farligt högt är det inte. Kalle. Någon som är bra att rida. Rida. Nu säger jag inget mer. Nu har jag sagt nog mycket. En liten cowboy är inte så här. Okej. Är Kalle en cowboy? Ja! Är du med då? Ja! Första nyckeln nu, Kalle. Är du med? Ja. Kör! Okej. Kalle? Ja. Vet du vad du ska göra? Ja. Okej. Jag kör. Kalle, du är för läcker. Oj. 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 Har ni gjort det här förut? Har han gjort det? Ja, ni får peppa honom. Koordination, Kalle. Härligt, Kalle. Du är väldigt snygg i bild här. Ja, visst. Visst. Finns inte att tillägga. Kom igen. Mycket tid kvar, du kan liksom ta på säkerhet. Var är tid kvar? Den är här. Det är där. Stilt. Ser bra ut, Kalle! Jättebra, ta det. Härligt! Mycket tid kvar. Han har bra tänkt. Ja. Konstant strålande detta. Ja, men han är alltså... Titta, nu har han nyckeln alltså. Titta. Ja! Jo! Härligt, vilken man, härligt! Vilken man! Jag hade nog haft i lite för mycket vätska den där röret, tror jag. Nej. Vi ska upp och titta hur det går för Tora uppe hos fader Frank. Så kanske ni får den andra nyckeln redan nu. Okej. Okay. Ja, här har det tidigare varit ett flöte. Men där Gunde tagit bort, han tycker att svenska män och kvinnor är för bra simmare. Det blir ingen spänning, tycker jag. Så de nya reglerna är det att, ja, klarar du gåtan så får du naturligtvis nyckeln. Jag förstår det, jag förstår det. Klarar du inte, då, ja, då slänger jag ut nyckeln av gammal vana. Ja, jag försöker vara garderad. Bra. Men klarar du inte, då väntar istället häktet där nere. Man får ta allt som det är prövning. Det ante mig. Ja. Nå, är du beredd att höra? Ja, jag må väl vara det. Den är så här. Vare sig jag är stor eller liten, är jag en fot lång. Alla, still på pyr. En fot lång. Vare sig jag är stor eller liten, är jag en fot lång. Men liten kan mena smal då. Ja, det måste ju vara en fot. Ja, för den är ju en fot lång. Men menar du måttet en fot lång? Nej, jag hade inte väntat med det svaret, men jag kommer att godkänna det. Ja, det måste du nästan göra. För jag tänkte inte på... Jag hade tänkt skor. Men foten själv är ju samma. Och jag tackar. Nu blir jag väldigt lycklig. Adjö. Jag springer med glädje även nedför. Tack. Ja, han var inte dum. Det är klart att foten är också en fot lång. Jag accepterar det. Ja! Rassa, rassa, mannen, massa! Vi vill höra nycklar, rassa! Ja! Ja, det var bra. Då har ni alltså två nycklar. Tiden rullar. Lyssna nu. Nu får Tore ta över igen då. Här behövs det någon kille med huvud på skaft. Jag vet inte vem du väljer, men det ska vara någon som är snabb i huvudet. Kenneth. Ni kan hjälpa till utifrån också. Är ni? Ja då! Kom igen då! Kom igen, Kenneth! Okej. Kom igen! Ska vi se här. Kenneth! Oh, du ser en massa siffror. Du ska summan har du precis framför dig. Du kan gissa eller räkna. Titta ner. Är jag någon med rätt? Ja. Här. Ja. Okay. Slå ihop och gissa summan. Du kan... Gissa. Du kan gissa. Visst, du kan peka bara. Du har tre chanser på dig. Okej, tre chanser. Ja. Ta det lugnt och fundera. Du har gott om tid. Räkna, det är hieroglyf för mig där. Nu ska vi se. Kenneth, det är jämn slutsiffra. Det är spännande. Det är jämn slutsiffra. Okej.
Okej, okay, jämns ut siffra. Bara jämns ut siffra. Okej. Sista chansen nu, Kenneth. Ja. Det är lugnt med tid. I Häbo! Du har gott om tid. Och klubbarna. Nej! Ja, det är bara att komma hem, Kenneth. Många siffror blir det. Många siffror blir det. Ja. Vi sticker vidare. Okej. Ja. B-N-A-B-O. Bravo, bravo. Jag visste det. Ja, allt kan ju inte gå. Det ska ju inte gå som ett snöre. Då har jag lagt för lätt bana. Här är det dags för en av tjejerna, Tore. Och någon som inte är mörkrädd. Är båda mörkrädda? Jag tror... Ja, det är inte lätt att välja. Jag tror mig inte. Hon är inte mörkrädd. Nej, det låter bra det. Varsågod, vi får den här så att vi ska se dig. Hon är varken mörk eller ljusskygg. Okej, Mi, sätta på dig den här också. Okej, om du får den här, ja. Okej. Och hjälp. Ja, annars så ser vi dig inte. Är det för att jag ska slå mig eller för att det... Nej, för att, så att vi ska se dig, så annars kan vi inte hjälpa dig liksom. Oh. Måste synas. Kan vara en variant på sex. Okej, Mi? Nej då, så lång tid får hon inte på sig. Är du klar? Jajamän. Ja, tveka inte nu. Ha stadig på foten och håll balansen nu. Kom igen! Tvi. Mi. Okej. Tvi. Mi! Ser du nyckeln? Ja. Ja, du ska ta dig fram på den där och hämta nyckeln och ta dig tillbaka samma väg. Och om du ramlar ner så får du börja om från början. Det är bra. Det gäller bara att hålla balansen. Bara. Ja, upp igen. Måste ta samma väg. Ja. En bred. Kom igen, Mi. Ta det lugnt. Visst. Wow! Ah, titta på bommen! Titta på bommen! Hur fan ska jag gå förbi den här? Jag fick en spänn! Vad har du tiden? Lugna mig. Fäst blicken långt fram. Fixera blicken på nyckeln. Det är gott om tid. Fixera blicken på någonting så det är lättare att hålla balansen. Och så rakt fram, titta rakt fram. Ja! Bra. Har ni koll på tiden? Ja. Åh nej! Jag kom så långt där. Jag kom långt. Vad har ni för? Kan jag inte hålla på? Ett sista försök här. Ja, det är nog sista. Sista försöket! Knäppa henne nu. Kom igen, Mi! Jag kommer! Gå! Bra! Ut! Snyggt! Du grejar det! Härligt! Mi! Okej! OM! Då kör vi! Go! Ja, det gick fort det där. Nu har ni... Jag blev lite imponerad. Jag är skadad alltså. Är du skadad? Det är ändå. Ja, det var bra kämpat. Kämparanda och vilja, det prioriteras på Forte. Här är dags för nästa tjej, Tore. Ja. Och en dragvillig sådan. En dragvillig. En stark sådan. Vi har ett val. Du har bara ett val. Du får de här också. Handsken är kastad. Ligger i Syrisk eller vad på med det är fjärde nyckeln nu om du tar det här.
Fjärde nyckeln om du klarar här nu. Ja. Och då går det kanon. Är du med? Ja! Kom igen nu! Kom igen! Okej, okay, in i buren på rygg. In i buren på rygg. Är det någon som har sett den här? På rygg! På rygg! På rygg! På rygg! På rygg! Och dra dig ut! Oj! Ja, ta den röda tampen. Ta den röda. Titta det här. Oj, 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 oj. Ja! Jättebra, Inger. De är ju hur snabbt som helst. Jajamuffsing. Ah. Oh, det är bra. Ser bra ut. Styrkan sitter i. Bra! Sticka in handen. Ja. Bra! Ligger det den sista? Inger, ta det lugnt. Ligger det nog om i? Det ligger någonting i. Krabbor. Ja. Kom igen nu. Gräv! Gräv! Klockan! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Du får ställa dig närmare. Grabbarna, bra! Ställ dig närmare idag om hon har det inte. Inger, kom igen! Och hon har tagit av sig handskar. Härligt! Oj, oj, oj. Ta på dig handskar! Ja, det är bra! Ta dem bara! Kanske har lättare att plocka med. Bara nu. Ja, jag vill se. Bra! Du måste skriva. Av med locket! Av med locket! Av med locket! Inger! Det är jättebra! Tiden har vi där. Tiden, Inger. Otroligt. Ha det lugnt! Jätteduktigt! Kom igen, Inger! Tappa den. Dunka istället. Titta. Så är det! Samma väg tillbaka! Samma väg tillbaka! Fyra nycklar har ni. Otroligt bra jobbat, Inger. Nu tycker jag vi sticker vidare. Vilket nöje att vara coach. Okej, okay, vi springer vidare. Den här vägen. Tog hon den? Grattis! Nu tog du av de handskarna. Var det de skulle vara till för? Ja, det är lysande. Fyra nycklar redan. Nu tror jag har lagt för lätt på honom, eller annars är ni för duktiga. Ja, någonting är det i alla fall. Tore, här ska det vara en som har lite balanssinne, men inte, behöver ingen styrka. Inga krafter för övrigt, men lite spelglad lite kille. Ja. Ska jag prova igen? Eller? Ja, gör det gärna. Du får gärna göra det. Ska ni inte spara på krutet till senare, men... Ja, det, du får en men här är ju riktigt krut. Jag tror det är en cell för dig själv, Tore, egentligen. Ja, jag tänkte säga, men jag vill inte vara egoist, va? Ja, men... Jag tror det är någonting för dig. Jag säger så här, ungdomen rasar sig kärringen när de slog huvud i väggen. Ja, kom igen då! Kom igen, Tore! Okej. Okej, du ska alltså... Just det, du ska balansera de här kanonkulorna och träffa nyckeln. Det är vad sällan går ut på. Det är lugnt och fint. Ta det lugnt. Ta det bara lugnt, Tore. Kom igen, Tore! Du har gott om tid kvar. Ta det lugnt. Det är svårt. Jättesvårt. Tore, jag tror att du har en låda du kan stå på. Jaha. Om du vill. Titta. Ja, det är härligt. Kom igen, Tore. Oj, det var nära. Oj. Låda. Ja, du kan stå på den om du vill. Det var ju nära. Visst. Det var försöka igen. Ja.
Jag har hyfsat med tid. Ada. Bitt ihop. Ada. Åh, det är nära. Kom igen, Tore. Det är ju bedrövligt när den är så nära. Här, nu kör vi på kivet. Sista, Tore! Va? Sista! Sista! Ut! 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 Ja då! Bra jobbat! Det gäller att ta det lugnt. Det gäller att ta det lugnt i den här cellen, men det gjorde du bra. Ska vi sticka vidare? Ja, ja det gör vi. Kom igen! Hittat! Ja, allting kan inte gå för det, men jag har ju redan 4 nycklar och fortfarande går det riktigt bra. Härligt flyt. Ja, jag här, Tore, behövs det en styrkekar utan dess like. Ja, det är ingen diskussion alltså. Du ska inte ta det själv. Vårat ankare. Det vill jag verkligen vänta på. Carl, du får låna dem här så du klarar händerna lite bättre. Usch. Vi vet att vi vill se att du kämpar för det är fullt genomförbart. Kom ihåg det. Ja då. Kom igen. Kör nu. Kör nu. Kör nu. Kör nu. Okej. Det kan bli 5:e nyckeln nu. Ställ dig lite längre här ska vi se. Ja, han vet precis vad han ska göra här. Ja, det är lysande. Mycket bra. Det är bra, Kalle. Det är teknik. Bara teknik. Det är bra, rucka så där. Perfekt. Inte bara sitta och skrucka. Men det ser ut som det inte... Ah, det är bra! Det där fixar du! Tryck bara uppåt! Inte åt sidan, Kalle! Använd benen! Dra rakt upp! Uppåt, ja! Kom igen! Kom igen nu! Ah, du måste rucka loss det och sen dra! Kom igen! Det var tur att inte... Ja! Kom igen, Kalle! För att inte fly! Kalle, go! Kom igen! Kom igen, Kalle! Kom igen! Han cementerar fast. Kom igen! Han måste rucka sidan. Han måste det för att... Är det bra? Kom igen! Det är bra! Nej, jag tror inte du ska rucka, Kalle. Du ska försöka använda rätt teknik och dra uppåt helt enkelt. Okej, push! Använd benen! Kalle, använd benen! Det är gott om tid! Ja, kom igen nu då! Okej! Ja, det är rätt! Det är lysande! Otroligt bra. Du vet vad det tar. Ja, vi sticker vidare. Nu tar vi nästa nyckel. Riktigt skarpt. Ja. Det var nära. Jag ska säga att nära det gills inte på fortet. Inte i någon tävling. Men jag medger att det var nära, men det räknas inte. Det fattades ett slag tror jag. Jag tror den skulle gå av för sista där. Ja. Det var inte mycket kvar. Otroligt nära. Titta här. Hej. Hallå. Vi ska ha en till stark kille och en klättervillig sådan. Det är klart att nu blir det ingen diskussion här överhuvudtaget. Så du ska inte ta den själv då? Nej. Jag inser min begränsning i allra högsta grad. Kom igen! Det här är en säkerhetsgrej och den här spänner du fast då du kommer in i den säkerhetslina som hänger ner från taket. Det första du gör. Okej. Och innan vi släpper in dig så ska vi släppa någon också upp till fallet förra. Vem tar ni dit?
Inger sa vi. Inger tar vi. Ja, Inger tycker jag. Inger, då följer du med alla upp till fadder förra. Lycka till Inger. Lägger jag dig. Här släpper du in och häng fast kroken här i ryggen direkt. Du kommer in direkt. Det första du gör. Okay, är du beredd? Ja! Kör, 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 kör! Kom igen! Okej, okay, Kenneth. Ja. Spänn fast dig med linan. Ja, det är fast. Okej, okay, du ska klättra upp för väggen med hjälp av de här pinnarna. Nu får du vara lite måtta med hjälpen här också. Ja, ja, du måste ha lite hjälp här nu. Ja, jag med. Ja. Börja klättra och pinnarna kan vi alltså lossa och flytta med dig. Just. Ta med dig pinnen så du Glöm inte bort det, Kenneth. Är det underskär? Ja, du, alla pinnar är lösa. Är det du eller han som klättrar? Det är han och jag. Och jag har en pinne som hänger längre. Och flytta med sig hela tiden. Ja. Kommer gå jättefint. Det är härligt. Precis. Jajamensan. Jajamän, upp och dricka sockerdrickan. Det är en tagga melon. Behöver vi alla pinnar eller? Ja, vad tror du? Ta med dig dem. Ja. En sak till, Kenneth, som är viktig. Ja. Du måste ta nyckeln med händerna. Asså. Nej. Jag har en pinne till höger där också. Topp, det är fint. Häng den. Ja visst. Just det. Du grejar detta, vet du. Åh ja. Titt, titt, titt. Det är en liten favorit här också. Helt sticka. Har du provat, Gunnar? Jo. Ja, vi får peppa Kenneth här nu alltså. Upp och nicka, socker, dricka, ner och packa, mill och ragga. Go, Kenneth, go! Ja, kom igen nu, Kenneth! Det där grejar du! En till bara. Vi måste flytta med dig. En kvinna till. Härligt! Jättebra! Suveränt bra! Jättebra! Nej, nej! Tiden! Tiden! Hur är det? Ja, den är ut! Den är ut! Den är ut! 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 Nej! Hinner du? Nej, han är inlåst. Han är fången. Kenneth! Du är fången! Nej! Varför säger ni inte till han då? Glömde ni tiden, va? Nej, vi trodde att han skulle hinna ut. Ja, okej. Okay. Okay. Vi får sticka vidare. Vi fixar det, Kenneth. Ja. Vi får vi får titta hur det går upp hos fadder förra först och främst. Ja, det får vi göra. Vi fixar det ut, det är ingen fara. Är det så att Inger svarar rätt på gåtan uppe hos fadder förra, så blir ju Kenneth fri direkt. Men är det så hon svarar fel, så är han kvar där. Ja, i år har Gunde tagit bort flötena ifrån nycklarna. Mm. Han tyckte att svenska män och kvinnor simmar för en så länge. Klarar ni gåtan så får ni nyckeln med. Mm. Men klarar ni inte, då slänga ut nyckeln. Och vad värre är, då hamnar ni i finkan där nere. Aha. Men det är inte jag som har hittat på reglerna. Jag förstår. Ja. Är ni beredda att höra gåtan? Ja, jag är beredd. Vad befinner sig mitt i Paris och mitt i Norge, Alain Silvestre. Det måste vara ett R. Just det. Ja. Ja. Vad snabbt. Ja. Vi har bråttom. Ja, mycket nycklar på gången. Ja. Hej då. Hej. Ja, det är roligt med intelligenta kvinnor. Kenneth, kom! Kom! Ja! Yeah! Bra!
Inger! That's all women! Inger! Det är inte slut på flytet tror jag, utan det fortsätter hela tiden. Ja, vad bra. Det var fint. Ja. Fem nycklar redan. Nu har ni bara två kvar. Och här tror det spelar ingen roll om det är en kille eller tjej, men det ska vara en som inte är skotträdd. Det har ingen med styrka att göra, men lite klurighet. Ja, jag tror att du är inte skotträdd, för du hade så mycket grejer med elektricitet. Ja, visst. Jag satsar på mig här alltså. Okej. Okay. Är du beredd? Ja! Nu kommer de redan! Är han tid går? Du hann knappt in i finkan. Nej, jag tog honom på vägen. Ja, det är härligt. Är du med? Ja! Kom igen då! Kom igen! Vad ska jag göra? Är det någon som har idé? Va? Ser du nyckeln? Ja! Du ser fotstegen också va? Ska jag stämma där? Ja. Prova det. Ja, det är den. Ja. Åh, oh, du. Kom igen, Harry. Det ser bra ut. Ja. Ja, visst. Vi ska trä av den på något sätt. Ja, nu får ni hjälpa henne och klura själva här. Man skuggar så mycket. Pröva vik ihop den. Då vill jag trycka ihop. Ingen, eller vad säger jag? Nu är du med. Ja. Ställ fötterna på fotstegen. Ja, där är jag. Och klura på. Kom igen. Prova om vik. Prova om vik. Vik den dubbel. Kolla det. Ja, det är bra. Vik den dubbel. Vik den dubbel. Och så ner. Men det är någonting med dubbelvikning. Alltså. Helt klart. Pröva pressa i huvudet. Så att den blir smalare då. Kom igen, kom igen, kom igen! Bit ihop! Det är gott om tid! Det ser bra ut! Ta ett djupt andetag nu, kom igen! Oh yeah! Oh yeah! Kom igen! Det är väldigt viktigt att du står med fötterna på fotstegen. Det händer något då! Kom igen! Nej! Viker ihop den. Tiden är... Vi måste ha koll på tiden. Nu måste ha koll, nu får vi tänka oss. Bara prova alla möjligheter. Kom ut! Oh yeah! Hur gick det? Oh yeah! Hör du något? Va? Är du döv? Ja. Vi sticker! Vi sticker! Nu tar vi nästa nyckel! Ja, nu tar vi den! Jag har nog pangat det där alltid. Nej, vad pangar med Loranga? Det lät som att det inte var riktigt bekymrad om det smällarna ett tag, tror jag. Ja. Jag bjussar på det. Ja. Titta framåt. Det är nästa cell som gäller. Och ni har fem nycklar. Det är dags för sjätte kanske. Fem. Jajamän. Och Tore, här ska det vara en... kille, och det behöver inte vara någon styrka, men det ska vara lite teknisk. Lite teknisk. Lite teknisk. Ja. Det är du själv, Tore, kanske. Tycker du det? Ja, prova det. Ja, jag vill det, så får ni ju ska vara med. Vilken ödmjuk lagledare ni har. Är du med? Jag är med. Kom igen, Tore! Ja! Okej, Tore. Det är numrerat från 1 till 6, eller hur? Ser du det? Med hjälp utav de där, vrid och dra. Ta en i taget. Ja, bra! Ja, det går det! Visst. Bra. Över till nästa. Nummer två. Nummer två. Titta på bilarna. Kom igen, Tore. Kom igen, Tore. Ja, då. Ja, det är härligt. Ja, över till nästa. Över till nästa, ja. Bra. Jättebra, Tore. Ja då. Ja då. Ja, det är härligt. Nästa. Ja då. Nästa, Tore. Nästa, börja vika. Ja, du måste bara snurra nu, tror jag. Börja snurra. Börja snurra. Där då. Snurra på. Kom igen. Kom igen. Hur reagerar du? Snurra på jättebra. Ja, då. Ja, det är bara snurra.
Tjejerna till nästa cell, för det ska nämligen vara en som hade har mycket bra balans och ja, balans framför allt ska jag vilja säga. Ja, det är klart. Jag tycker vi ska dela upp det rättvist här, så att Mia har ju varit med på lite svårigheter, så ingen får väl ta lite svårigheter nu. Okej. Okay. Ska inte vara gåtor. Okej. Okay. Vi tar igen handskar. Nu kör vi. Kom igen. Kom igen. Och det är den. Är det någon som känner igen den här? Kalle. Kalle. Ja, känner igen den. Kalle. Från TV. Nej, släpp dig, släpp dig. Precis, hasa dig fram. Jaha, det är där är nyckeln, ja. Händerna framför. Oops, ja. Så börjar han från början. Börja om, händerna framför. Ja. Säg åt den att fixera blicken uppåt på nyckeln. Och fixera blicken på nyckeln. Där ja. Försiktigt fram. Ja, det är du är den första som har ramlat. Skam den som ger sig. Ja då. Ja. Ta det lugnt. Fixera blicken. Ja, vi tror på dig, Inger. Ja. Det är bra ut. Ja. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ja, det är lugnt. Försiktigt nu. Kom sakta. Oj, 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 oj. Ja, det är nära. Det är för hårt. Det är nära. Mycket nära. Vi tar ut. Ha det lugnt. Är det bra? Ja, då. Kom, kom, lugn, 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 lugn. Låt balansen vara. Aj, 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 aj. Okej. Det är otroligt små toleranser. Det hänger inte, va? Det är lugnt. Kom igen, du har tid. Du har tid. Pröva att hasa dig lite framåt. Glid. Glid framåt. Ja, åt andra hållet kanske. Så är det. Där måste du, ja. Där måste du ha balans. Upp igen. Kom igen, nu igen. Ja, då. En gång till. Okej. Ja, det är bara på den igen bara. Ta djupt andetag. Okej. Inger. Fram med händerna. Fram med händerna och ligg. Kom. Kom igen, framåt. Såja. Hjälp till med händerna. Ta det lugnt. Parera med händerna. Ja, kanske har hittat det. Hon kanske trivs bättre med den bakåt. Vi börjar med den här vägen. Hur är det med tiden? Ja. Då börjar ni tajt om tid. Kom igen. Ta det lugnt. Kom igen. Ropa bara. Nej, vi får bryta! Kom in nu! Kom in! Kom igen! Den är svår! Jag tycker vi snabbar oss på att ta nästa! Nästa sen! Okej! Ja, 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 ja! Kom igen! Det här går strålande! Och det är nästan luppfritt! Kalle, go! Go, go, go! Yes! Go, go, go!
Då var vi framme. Nu ser jag. Hoppa in här. Det var lite rumpan. Jaha. Här Tore, här ska jag ha en kille och en tjej. Och de ska vara samspelta helst. De ska definitivt inte vara osams. De ska alltså jobba. Ja, de ska jobba. Jag tror att vi ska välja. Jag ska inte göra det här själv för att ha som Karl säger lite mjölksylla just nu. Man kan ju skryta med man har det. Jag tror att Kenneth och Mi får göra det. Nej, team. Samspelta nu då. Klarar ni det här så har redan sjunde nyckel. Kom ihåg det. Det gör ni. Kom igen då. Kör. Ja. Gå igen. Kom igen. Okej. Ser ni vad det är för någonting? Det här är ganska enkelt. Nyckeln ska över på Kenneths sida. Bollen ska över på Kenneths sida. På så sätt får ni nyckeln. Och det är teamwork. Ja, det är fint. Ja, den... Ni har tre bollar på er. Teamwork. Jag håller där. Nej, nu ska jag över på Kenneths sida. Säg det till honom då. Inne. Har du gjort det? Ja då, vi kollar. Vi kollar förbi här. Vi tar förbi där och så hittar man. Va? Vi gjorde det. Ja. Långt dörr. Ner. Där, bra. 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 Nu måste ni komma! Nu måste ni komma! Kom nu måste ni ut! Ja, det var på året. Vi står inte där och hänger va? Nej, vi dör. Ja, det blev ingen sjunde nyckel. Jag kanske ska poängtera det där med att ägna gärna en sekund åt att lokalisera nyckeln och sen hur tar vi vägen dit? Ja. Lite tips där. Sjunde nyckeln kan bli den ändå om du grejer den här. Här Tore ska det vara en kille med bollkänsla och som är lite van hemma i köket. Hemma i köket? Alltså hur ska han vara så att säga... Duktig med tekniskt och sådär. Nej, det var inte så. Jag var inte skämtade med köket mest. Men framförallt bollsäker. Lite träffsäkerhet. Ja, träffsäkerhet. Träffsäkerhet. Är det en? Ja, det är en. Kalle! Klippa! Det behövs ju ingen styrka till den här, men det är klart ändå. Han har träffsäker är också säkert. Ja. Kom igen! Okej, Kalle! Sjunde nyckeln kan göra någon Kalle grejer här nu. Okej. Vad ska jag göra? Kalle! Släng ner flera burkar åt gången, Kalle! Och sen sista är de! Ta flera! Ja, säg till honom. Ner med flera burkar! Närmare dörren. Kom igen, ingen hopp. Flera burkar åt gången, Kalle! Ta flera burkar! Så kommer nyckeln automatiskt om du har tur. Kom igen, Kalle! Kom igen, Kalle! Kom igen! Kom igen! Se bra ut! Oh, ja! Ja, ja, ja!
Kalle! Kom igen! Titta i burkarna nu! Titta i burkarna! Titta i burkarna! Kalle! Kolla burkarna! Släng ut dem du har tittat i. Så att du inte tittar i samma flera gånger. Det finns en skrapa! Det finns en skrapa, Kalle! Om du inte når! Kalle! Ja! Härligt! Okej. Nu har ni era 7 nycklar. Så att då ska vi springa ner till Gunde. Okej? Då gör vi det! Gunde! Ja! 7 nycklar! Bra! Vissigt! Bra! Ja, ja, det gick ju fint det där. Nu har ni redan alltså fått era 7 nycklar. Och jag måste medge att jag tycker det går jättebra. Ni har varit snabba och kommer säkert hinna många äventyr på det här viset. Ja, jag tror inte att ni är nära skatten bara för att det gått bra i början nu. Den är i och för sig alldeles bakom er, men utan att ni hittar rätt lösenord så kommer ni inte komma åt skatten. Så ni behöver många ledtrådar. Så många som möjligt. Tore, men först ska vi ha upp någon till farfara och få en eventuell första ledtråd till lösenordet. Ja, jag tycker att vi delar upp det. Ingen tycker om och Mi tycker om att gissa gåtor. Så jag tycker att du får göra en liten fin färg. Jag tar det då. Det gör du. Ja. Alla, vi ska dra sticka bland. Ja, det är härligt nej. De som ska göra första äventyret, men jag kom på jag hade en sticka för lite så jag lägger på en. Det är bland killarna och det är bara att dra varsin sticka. Kom igen nu. Längsta stickan får göra första äventyret. Du också, Tore. Jämför. Kalle får göra första äventyret. Då följer du med Didi och... Lycka till nu, Kalle! Och vi andra, vi ska titta hur det går för Mi uppe hos Fader Fara om ni får någon första ledtråd till lösenordet. I det lilla afrikanska kungadömet Zamunda bor den bortskämda prinsen Akim. Men han tröttnar snart på att till och med hans tilltänkta hustru gör allt han önskar. Bark like a dog. I want a woman that's going to arouse my intellect as well as my loins. Where will you find such a woman? In America. Där han tar anställning. Och hittar den riktiga kärleken. Hi. Hello. Som råkar vara upptagen. Hey, take care of this one, will you? Se Eddie Murphy i En prins i New York på lördag klockan 9 i TV4. Detta hände 1994. Wow! It's a real honor for me to be here tonight. Nu är det dags igen. Tjena. Värdar under galan: Jarl Borsén, Johan Ulveson, Birgitta Andersson, Pernilla August och Sven Wolter. Du ser Filmgalan 1995 på måndag klockan 8 i TV4. Ja, vi bryter in här och pratar lite grann om Bingolotto imorgon 18.30. Jackpot-chansen 7 450 000. Och dessutom imorgon, eftersom det är månadsfinal, sista lördagen i januari, så har vi 20 extra vinster, 100 000 kronor. Brickorna, de känner ni igen. Men nu ska vi ha rätt för oss när det gäller återvinsten. Jag ska alltså dra 5 stycken som vinner 10 000 kronor var i återvinsten här. Här har vi den första 10 000 kronors vinnaren. Det är Torborg Karlsson i Dingle i Bohuslän. Torborg Karlsson i Dingle, 10 000. Här drar vi ytterligare 10 000. 250-märke på framsidan finns det. Kim Johansson i Kullavik. Och så ska vi långt ner här i botten och dra nästa 10 000 kronors vinnare. Den har vi där. Och det är Sonja Johansson i Tallåsen. Hedsta 1576 i Tallåsen.
Och så ytterligare 10 000 kronor är borta. Bland alla som har skickat in återvinsten, den är rätt märkt också. Kerstin Olsson, Fagerhultsvägen 5 i Uddevalla. I Uddevalla. Och sen har vi då avslutningsvis ytterligare en som vinner 10 000 här. Och det är den här. Och det är Lena Gustafsson. Allingsåsvägen kanske det ska vara, i Alvesta i alla fall, i Alvesta. Det är de fem som har vunnit 10 000. Vi ses imorgon 18.30 Bingolotto med extra vinster. Nu är det dags för Magiskt här i TV4. Vi har många spännande gäster, bland annat Michael Amor, världsmästaren i kort. Is that it, Michael? That's it. I see. Well, very well, clever. Oh. Well, glöm inte titta på Magiskt här i TV4. Michael Amor är där, jag kanske också där och lite spöken allt vad det kan bli. Hej. Alla snabbar! Nu kommer nästa stora Disney-klassiker på video. Filmen som det verkligen svänger om. Här möter ni Duchess och Melvis, Scat Cat och hans band i ett spännande äventyr med fantastisk musik. Sköna lirare! Missa inte Aristocats, Disneys svängigaste klassiker genom tiderna för hela familjen. Nu pressar vi priset på soliga apelsiner. Välkommen in. Hur hamnade du här? Jo, det var så här. Jag bodde hos den här spelgalna familj. 32. Ja, det var det hela. Och det var likadant dag efter dag. Och framåt kvällen var jag ett nervbrott. Man visste ju liksom aldrig vad som skulle hända. Men så en kväll vinner de. 36. 1 miljon. Och den första som åkte ut... Ja, det var ju jag. Och nu ligger man här. Ja, Ken och familjen är värst. Vad är det som gör dina favoriträtter ännu godare? Jo, Felix ketchup. Av äkta solmogna tomater. 2 kilo till 1 kilo ketchup. Felix Ketchup, nu i ny spännande flaska. Felix gör det goda godare. Skaffa lite mer tid till det du tycker om och de du tycker om. Vakna till naturen. Vakna till smaken av Kellogg's Corn Flakes. Varje solmoget majskorn blir till en spröd rostad majsflinga. Fylld med energi och vitaminer. En god och bra början på varje dag. Kellogg's Corn Flakes, från naturen till ditt frukostbord. Gott. Gott, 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 gott. Ja. Delikatessmargarin från Karlshamn mejeri. Nu i en ny miljöanpassad förpackning. På fredag är det tips bingo på TV. Om jag blir miljonär, då är det gullet. Då byter jag partner. Party people! Yo, kid! Yo, check this out. This is Mega Rap. Hey, how you doing? Mega Rap. 18 slamming hip-hop dance hits. Mega Rap. Remember the name? Mega Rap. You know what I'm saying? Var är brudarna?
Hallå? Tjena, vet du vad bruden är? Har ni fest eller? Fest? Nej. Köp två påsar OLV chips och kyss Doodles till kampanjpris. Använd OLVs dubbelskottkasse. OLV, för att du läskar i godan. Ja, nu har ni sju nycklar. Nu kan ni komma in och ut ur skattkammaren, men ni kan inte komma åt skatten utan att ha ett nyckelord. Och här uppe så kan ni få ett en ledtråd till det där nyckelordet. Jag kommer att säga tre påståenden och de ger er ett ord. Men när ni kommer med ett förslag så kommer jag bara säga om det är rätt eller fel. Ja, men jag kan tänka högt. Ja, tänka högt. Ja. Men det blir bara ett förslag. Men ta med er de förslag som meningar jag säger ner till de andra, så kanske de kan hjälpa om ni skulle ha fel. Är ni beredda att höra det? Ja. Ett. Jag bildar lag för närboende. Nära boende. Jag bildar lag för nära boende. Ja, två. I kongens. I? I kongens regerar en drottning. Ja, ja. Tre. Jag är ett samhälle. Har ni hört? Kongens, någonting i Danmark. Vad heter det? Kong, vad sa du? Jag... I kongens. I kongens. Regerar en drottning. Kongens. Jag är ett samhälle. By. Var det by? Bra. Ah, oui, oui, c'est très bien. Allez, allez. En by. Au revoir. Ja. Au revoir. Kvinnor är intelligenta. Det är det jag säger. Ja, då är det alltså dags för det första äventyret. Och Kalle ska hoppa bungee jump. Och hur känns det? Har du någon höjdskräck eller? Jag klarar det. Yes! Yes! Vad var det för något? By. Ja, då har ni alltså er första ledtråd till lösenordet, men om Kalle tar en till här så är det mycket lättare. Och du ska koncentrera på att ta blicken på den ledtråd du ser hänger ute i det lilla snöret där. Ja, och du tar den på returen och du studsar först så här och sen tar du den på returen upp. Det är ingenting att fundera på. Nej, det är bara att köra på. Du vet hur du gör eller? Sviktar han eller? Kalle! Okej, Kalle! Hej Kalle Kristoffer, det är han som Susan gör. Kalle. Jag tror vi sticker ner och tittar istället. Ja, det gör vi. Det är bara att kliva rätt ut. Okej. Det är fullständigt lysande. Hur känns det? Ja, det känns bra. Jag är bara orolig att jag ska tappa blicken på... Nej då. Full kontroll. Det är bara att fixera. Ja, okej. Titta på nyckeln hela tiden. Ja, det är lika bra. Det är bäst, ja. Håll koll på kapseln hela tiden. Vi hejar på dig. On the left. Där. Sen. Kapseln. Okej, Kalle. Okej. Du får hoppa när han säger till. Koncentrera dig på kapseln. Okej. Okay. Det är läskigt. Open. Okej. Okay. Ett. Ja! Två! Tre! Tre! Yeah! He's a king! Ta upp ledtråden och läs den för oss! Ta upp den och läs den! Ta upp den och läs den! Ja, det är lysande! Strålande! Ja, fort som 17! Kvar lite in! Tidigt går, Kalle! Kom igen! Ja, det är härligt. Kyrktupp! Då tar Didi och vi sticker vidare och alla han väntar på att Kalle, så kommer han efter. Kom igen! Häng igen! Nu är det dags för tjejerna och göra ett äventyr. Och det är bara att dra sticka.
Korta sticka gör nästa äventyr. Nej, ja, ja, ja. Nej, det är din tur. Och du har ganska gott om tid här. 3 minuter och 45 sekunder på dig. Och då är det någonting. Du får hjälp av den här stegen och ta dig ner hit. Är du med? Du är med. Är du med? Kom igen. Du är med. 3 minuter och 45 sekunder. Kom igen. Vi hjälper dig allt vad vi kan. Kom igen, vi med dig. Nej, jag gör inte det. Nej. Kom igen. Nej. Säker? Ja, nej, nej. Allvarligt. Allvarligt. Kom igen. Säker? Nej, nej, nej. Tiden går. Nej, jag kan inte. Säkert? Ja, det, jag kan inte se den där alltså. Kom igen. Nej. Okej. Tyvärr alltså. Klarar inte du det? Vill i alla fall dra sticka bland killarna för nästa äventyr också. Är det här samma eller? Nej, nej, nej. Det är en tjej som ska korta sticka vinna. Okej. Okay. Då följer du med Didi och riggar det. Okej. Okay. Klarar inte du det? Är du säker? Ja, jag är ledsen. Nej, det går inte. Okej då. Jag är så snäll idag också. Inger, du får ta det istället. Nej, jag gör det inte. Nej. Men det måste ju ha äventyr. Ja, men jag gör det inte. Döda mig heller. Alltså, aldrig jag gör det inte. Jag kan, nej. Är det så farligt här? Inte ett dugg. Men jag kan inte ta. Vill Tore ta det? Tore, Tore. Ja, men fan, jag måste ju inte. Ja, vi måste ha alltså, missar vi egentligen. Ja, visst. Okej, okay, Tore. Okej, okay, Tore. Det värsta att jag kommer väl inte ner. Jo då, ner kommer. Oj. Du alltid. Oh. Han har ingen gatt. Åh, oh, nej, jag kan... Ta ett steg i taget, Tore. Titta på Robinson istället. Ja, ta lugnt, jag tar lugnt. Ja då. Jag tänkte på... Jag tänkte, måste du göra, men du får inte göra mer sen. Oh. Kom igen, Tore, in där. Okej, Tore. Okej, okay, lyssna på oss nu. In där framme då. Ja. Får man röra rolparna här? Ja då, det får du. De kan... Var snäll mot dem bara. Fina pojkar, säger jag. Jag kommer att behöva dem igen. Fina pojkar. Ska jag in här i... De kan ligga i någonting. Under här. Eller under någonting. Under, det är bara lyfta på. Titta vad duktig du är, Tore. Det är lysande. Kan du? Kan man ta den här hur som helst? Tore, vad säger du? Kan man ta den här hur som helst? Ja. Bara du försiktig! Bara du försiktig! Om du inte hittar någonting där, gå vidare! Ja, men det måste väl... Jag måste titta överallt här. Här är ju nyckeln. Nej, det är en kapsel du ska leta efter! Va? En kapsel! En kapsel? En sån som kan en tog. Sån som kan en tog. Fortsätt att leta, Tore! Ja, jag måste ju in i buren här. Nej då, det finns fler ställen! Ja, men jag har inte tagit här. Jag tycker du ska gå vidare. Tycker du det? Ja, det tycker jag. Vad går jag då? Ta dig ut igen och så tittar du runt. Det kanske finns någon lucka du kan öppna eller någonting att lyfta på. Ingen är modigare än du nu alltså. Ni får peppa honom ordentligt alltså. Jag kan ingen ramsa. Hjälp honom att leta. Se om han kan lyfta på något. Titta noga. Oj. Titta på vänster sida. Ser du då? Jag skramlar nu igen. Ja, fortsätt. Tiden går. Så ja, fortsätt att leta. Man ska titta mer någonstans. Det är en lucka där kanske. Va? Se om du kan öppna den. Rakt fram. Va? Titta rakt fram. Där ja. Åh, här fanns det mycket skit. Oj, oj, oj. Hej på er grabbar, tjejer. Det är så fina ni är. Vi grämmer att ni är vaskar. Titta i krukan där. Fina, fina, fina. Titta i krukorna. Ja, det är farliga. Jag är inte så farlig. Titta i krukan också. Nej, inte där. Det var inte det värsta. Ja, det tycker jag. Det är bara leta överallt. Leta överallt. Ja, på tolv. Stack efter dig, men försök. Åh. Ja, så jag tar dem och går vidare. Jag ska gå vidare då, Tore. Ja, jag måste titta under. Fråga honom om man vet hur kapseln ser ut. Vet du hur kapseln ser ut? Ja, det är väl samma som vi brukar titta på. Gå vidare, Tore. Ja, då ser jag ingenting. Gå vidare då. Ja, hejsan. Hejsan. Han dör nu. Ja, i gösse namn. Har ju tittat på. Vår Tore, han kan. Åh, han kan. Han är tapper. Han är cool alltså. Den kan det väl knappast vara. Han är snälla Tore. Nej, men snälla var han nog. Han var snäll. Här har du också. Ja, titta där.
kan hitta något. Där ligger det någonting. Titta där. Jag tittar på honom! Jag kommer! Där. Ja, där är det! Där är det! Okej, dra till! Säg åt honom att öppna den! Hjälp honom upp här nu, Kalle. Där är du. Ja, du är härlig, Tore! Akta ormen här bara. Så, ja. Akta ormen där. Man kan ju inte slingra sig igen. Ja, det är härligt, Tore! Det är underbart! Öppna dig nu! Öppna dig nu, tiden går! Jag har inga ormar på dig. Nej, på andra sidan. Där uppe. Ja, det är fullständigt lysande. Åh, vad duktig du är. Vad står det då? Skulle. Skulle. Okej, vi drar vidare! Otroligt bra, Tore! Kan en liten mus dra lika bra som en stor levande elefant? Gunde! Gunde, hur går det? Jo, de var jätteduktiga på cellerna idag. Men jag tror jag bara blir lite snäll. Jag vet inte, jag skulle skicka in Mi till ormarna. Hon backar ur. Hon vill absolut inte gå ner där. Så då var så snäll och gav det till Inge. Hon backar också ur. Och jag var så snäll så jag gav det till Tore. Så han fick gå ner till ormarna. Du är snällare. Ja, jag vet. Jag håller på att tappa stingen. Men jag lovar aldrig vara så snäll igen. Nu vill jag vidare för att se hur det går. Var snäll mot Tore. Skicka ner honom, Tore. Kom igen! Greja Tore det där också. Jag tyckte det skulle vara lite för lite tid för att han skulle hinna med det, men det gjorde han. Ja, det är starkt, Tore. Det där trodde jag inte riktigt att du skulle hinna med eftersom de tjejerna tvekar så mycket. Man ska inte gå över ån efter vatten, men jag gjorde det för jag fick det. Det låg ju på invägen. Jag var nog lite snäll i överkanter. Är det för tjejerna så är det, men det var nog för att det var du, Tore. Man måste offra sig. Ja. Ja, Kenneth, är du beredd för Flying Man? Ja. Nu vill vi se att du kan flyga. Du har alltså 2,5 minut på dig att nå den ledtråd som hänger ner från övre linan där. Det är ingenting att fundera på. Vi kör så fort som möjligt. Börja trampa och gå 2,5 minuter igång. Era 60 minuter tickar. Kom igen, Kenneth! Kom igen! Vi peppar dig, Kenneth! Det är bara trampa på. Visste du att du kunde flyga? Jag hade mina aningar. Ja, det ser bra ut. Ja, det ser lysande ut. Det ser manligt ut på något vis. Det är bra. Du får jobbet. Tour de France. Ja, det blir upp för slutet här nu. Ja. Nu har du haft den lätta biten, nu börjar det bli upp för spacke. Har du för mycket nu? Ja. Syr i musklerna. Vad heter de? Mjölksyra. Ja. Bra, Kenneth. Ja, kom igen nu, Kenneth. Du grejer det här. Du är inte långt kvar. Halvvägs. Ja, ni börjar upp för spacken. Sassa, brassa, mandelmassa, vi vill höra orden rassla. Yeah, yeah, yeah. Andas! Kom igen! Oh yeah! Oh yeah! Ja, det är härligt! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Kom igen nu, ni behöver andas här! Oh yeah! Push! Ja, det är bra! Oh yeah! Kom igen, Kenneth! En minut kvar! Oh yeah! Oh yeah! En minut kvar! Kom igen nu, Kenneth! Kämpa på nu! Man vill visa att han håller mot det! Men man är med på honom! Och kommer han på fötter! Kom igen nu, Kenneth! Sista biten! Sista biten! Kom igen! I biten! Ta den! Det gäller att vara djärv! Loss! Det gäller att vara djärv och flitig som en bra! Du måste skruva upp den! Skruva upp den, ja! Så fort han har läst ordet så lär vi sticka vidare och de får fira dig tillbaka. Tappa inte ordet vad du gör. Vad står det? Framgång! Okej, okay. Framgång! Okej, okay, hänger vi på! Kom igen, du måste springa på! Härligt, Kenneth!
Ja, vilka ord har ni nu då? Ja. Ni har lite flyt, inte så långt mellan cellerna. Cellerna, äventyren. Nu är det, ser det ut som en cell, men det är ett äventyr faktiskt. Här vill jag ha en tjej som kan ha hand om pengar. Och vi får se vem det blir av dem. Eller blanda mina stickor lite. Oj, nu såg ni. Det här måste jag vända mig om lite. Eller har hand om pengar? Jag är så slösaktig. Ja, det ska man inte vara i den här. Vi får se vem som får det. Det är inga ormar här inne då? Det vet man aldrig. Inga ormar, men vem fick kortaste sticka? Nu vill jag veta att du inte är slösig med de här pengarna, för du får 90 bojarder, upp med händerna. Hur gör man då? Du får 90 bojarder här. Mm. Du måste ha 60 av dem med dig ut på andra sidan den här labyrinten. Oj, nu tappar du den redan. Nu tappar du pengarna. Det får inte du göra. Du ska få 3 till. Mm. För att du ska kunna köpa alla ledtrådarna, varje sån ledtrådskapsel, det finns 6 stycken. Och de kostar 10 bojarder styck. Mm. Och för att kunna köpa allihopa av dem så måste du ha 60 med dig. Men har du tur så räcker de att ha 10 med dig om du köper lätt redtråd. Mm. Men de kostar 10 bojarder styck och du har 6 att välja på. Jag ska alltså gå igenom en labyrint. Yes. Och ha de här med mig. Yes. Så många som möjligt. Ja. Och sen ska jag köpa ledtrådar och det kan ju vara en tom hylsa. Ja visst. Ja. För att du ska kunna köpa alla 6 som är helt garderad så måste du ha 60 bojarder med dig runt. Är du med? Ja, jag väntar! Kom igen då! Ska jag fixa det? Ja! Handla kvinn! Du har 4 minuter och 15 sekunder på dig. Okej! Okay. Om vi ska ha någon kvar där som kan ropa på henne. Okej, okay. Så att hon går rätt väg. Ja. Det är bra! Okej. Okay. Klättra igenom där! Klättra! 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 Hon måste klättra! Klättra! Nej då! Är det okej? Okej, en gång till. Okej. Okay. Visst. Där måste hon ta sig igenom. Igenom! Igenom där! Igenom där! Ja, klättra på bara! Eller ta oss. Rätt igenom bara ni. Gå rätt igenom. Rätt igenom. Gå rätt igenom. Ja. Rätt igenom. Rätt igenom säcken. Träng dig igenom bara. Bra. Det går att ta sig emellan där. Går att ta sig emellan där. Ni måste peppa henne nu. Kom igen. Hon ska klättra. Inte över. Igenom. Igenom. Ja, envis, det är hon i alla fall. Försiktigt nu! Det där tog lång tid. Ta det långt! Ta det försiktigt! Men... Oj! Oj, oj, oj! Bra! Oj, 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 oj! Nej, hon håller i pengarna. Pengarna! Ska du börja igen? Ja, in där. Det blir bra. Peppa henne. Yeah. Det är bra, kämpa på! Hur mycket har du? 4 minuter. 2 minuter kvar! Stå där. 2 minuter! Det är mig. Det är härligt, det kämpar Amba. Ja, mycket. Ja då. Härligt, härligt! En och en halv kvar! En och en halv kvar! Ja, det är sista biten här nu kanske. Är det det? Ja, det är det. Ja! Nu är hon framme! Men här är det! Bra, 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 bra! De är inte tomma, de som det är fel på. Det står fel ord. De är inte tomma alltså, men det står bara att det är fel ord. Det ligger ett papper i, men det står att det är fel.
fel ord, står det fel ord på? Det står är det rätt. Rätt eller fel? Det är rätt, det är rätt! Hon köpte rätt! Det är rätt, vad härligt! Vilken första! Första! Skev tror jag, eller skev. Det stod rätt på, eller? Ja! Det stod inte, du köpte bara. Du behövde bara köpa en. Du köpte rätt direkt. Nu måste vi vidare. Snabbt ner. Det är snart slut på tiden. Nu måste vi vidare. Hörru, jag vet. Jo, du gillar det. Du klättrade över istället för att ta dig igenom det här spindelnätet där. Okej, men jag hörde inte. Jag hörs så. Efter smällarna. Nej, men det är... Men vilket flytt du har när du köpte rätt ord direkt. Ja, det är fullständigt. Rätt ledtråd. Strålande insatser. Ja! Ja! Här, jag har kvar lappen. Skev. Ja. Skev vid kyrktuppskruvar. Har ni någon aning? Ja, jag har inte det. Du kan få tillbaka. Kan jag få tillbaka stickorna? Åh, vad snällt. Ja, har ni någon aning nu då vad det är för ord? Tror ni vet? Aning. En aningsaning. Hur som helst, lyssna nu. Nu har ni 4,5 minut på er från att det här stenlocket släpper hålet här. Och 4,5 minut har ni på er. Är ni med? Ja. Och in i labyrinten så fort som möjligt in i skattkammaren. Och ni får nycklarna nu för att ta er ut ur skattkammaren. De ska ni sätta in i låsarna och låsa upp för att ta er därifrån. Är det någonting att fundera på? Nej. Är det någonting att fundera på? Nej! Nu har du flyttat in också, kom igen! Jag hjälper dig lite här, vänta. Det är tungt som 17. Kom igen! In genom labyrinten och sen ut i skattkammaren. Och sen i med nycklarna! Kom igen! Ja, det är bra. Härligt! Bra, Tori. Akta fingrarna nu. Aj! Oj, förlåt! Fingertoppkänsla. Ja. Lite får man offra sig. Akta fingrarna. Kom igen nu! Kämpa på! Tiden går som sagt va. Kom igen nu! Snabba ryck! Skynda nu! Och håll hårt i nycklarna! Hoppas du får de andra med dig nu också. Ja. Nu gäller det att vara snabb här. Nu. Och vrid också. Det räcker att vrida dem en gång. Skynda, skynda, skynda nu! Man stressar på så mycket det går. Åja. I med sista nyckeln och vrid om. I med sista. Gör det! Det är bara så här. Gå och ställ er så länge. Ni kan använda kanonkulorna också. Ni kan använda kanonkulorna också. Bokstavera er sen i tur och ordning. Monique. Jag tror de har rädda att Tore var för lätt. De la på en extra kula med hans fäter där. Nej, stå still, stå still! Ja! Kom igen nu! Ja, det är underbart. Ja, det är bra kämpat! Ja då! Kom igen! Det är bara att skrapa på! Ja, det är bra. Kom igen, ännu mer. Oj, oj, oj. Ja, det är bra, Tore. Ja, det är bra kämpat. Ja, det är bra, Mi. Oj, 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 oj. Spendera inte så mycket på vägen. Kom igen. Ja, det är bra! En gång till då, kom igen då! Oj, oj, oj! Kom igen!
klockan, då är grind på väg ner. Kom igen! Det är bra, Tore! Ja, det är bra kämpat! Kom igen, Tore! Tore! Allting ni tappar här får ni. Det blev en hel del ändå. Det är det alla kommer pengarna för att se hur mycket det blev. Det är klart att man ska hålla mutter. Men man, när man är med i fångarna på foten. Hålla ovanför dörren där. Gunde, Gunde, att vi kunde! Hålla ovanför dörren där nu så får ni. 33 870, det var inte dåligt. Vad bra! 33 870. Nu vill vi höra ramsan. Ni får repetera lite så får ni ta ramsan nu direkt om det går. Vänta, vi måste ha rytmen. Bungee jumpen där. Oh. Det såg ut som du hade gjort det 100 gånger. Nej, det är första gången. Det var första gången. Ja, fast man är inte så kaxig. Det känns som magen. Sen måste jag medge att jag kände som lite väl. Jag tyckte jag var lite väl snäll med ormarna. Att inte som, när ni sviktade. Och jag gav en andra chans till Inger där och det sviktades igen. Och jag gav vika för tryck och släppte ner Tore där. Jag var nog lite snäll. Jag lovar att jag aldrig ska vara så snäll någon gång mer. Jag ska hålla på den stickan som har blivit. Gunde, att han kunde. Men det var för att det var Tore. Det var det. Skönt för mig att få komma ihop med gruppen. Ja! Det här var ett superlag. Jag vet inte om jag tycker det hemma att jag var lite för snäll idag. Men ni får väl tycka vad ni vill, för nu är det gjort i alla fall. Titta på Fångarna på fortet. Yeah! Nästa vecka! Oh yeah! Skygg som hinden, vit som vintern. Det är haren det. Den det inte räcker att komma nära en enligt Gunde. Och även en liten mus kan dra efter andan. Precis som en stor elefant. Jag tänker man kan blanda olika åldrar. Och olika genrer utav ursprung. Och yrken. Och det går ändå bra att samarbeta. Vad man vill. Det är det att vi är olika som är det fina i kråksången. Ja, han missförstod mig inte. Okej, brev till Jigsvorraj. Fångarna på fortet presenterades av Adidas och AXA.